Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i kvällens skundelopp. vi har Invändigt till 3 Tandsmärta får i andra spår 6 Eldturi. Med som 3 5 Carlingslil följer 4 Silfverstierna. Vi har invändigt sen ett Stena Best för 14 Ivars Joker. Som femte följer ett Stena best, med i andra spår sen 7 Övernåsa. Längre följer sen 8 Solbackapilen. Med är nio blir invändigt följer 12 Faxpilen i andra spår, tio spikilsen. av ett tall, sodin och elva, Viktor. Men i täten ser vi tre tandsmärta. passerar 500 meter på 27,8. Leder med sex eld, tur i rygg. Med som tredje följer, fram i andra spår följer då fem, Karl invänder som tredje följer fyra, silverstjärnor. Längre ner i andra spår ser vi sju, Övern, Åsa. Invänden som fjärdes följer ett Stena Best. snett på utsidan där åtta Solbacka pilen. sen följer invänder tolvfackspilen med i andra spår nio -bli tjur. Sen har vi invänder Trettontal, Sodin med i andra spår tio Spikil och avslutar klungan gör elva viktor. Tre tandsmärta i täten med fem Karlingslil i andra spår mindre än 1200 meter till mål strax varvning. Ett varv som ledande tre tandsmärta passerar på 28,9. Ut nu på slutvarvet med tre tandsmärta i täten. Fem Carlingslill i andra spår. Sen följer ryck 6 sex eldtur. I andra parret utvändigt sju övernosa. Avancemanget i tredje spår av åtta Solbackapilen medföljer nio bleechur, tio spikil och elva Viktor. De har nu mindre än 800 meter i mål och går ut på den sista borten långsidan med tre tandsmärta i täten. Fem Karlängslill i andra spår. Ryck på ledande sex, eldtur. Fram i tredje spår har vi åtta Solbackapilen pilen i sin rygg av nio Blishur med också i tredje spår. Tio Spikil och elva botten med Viktor. Tre tandsmärta under press av fem Karlängslill. Det går lopp för åtta Solbackapilen. Mindre än ett halvvarv nu till mål för tre tandsmärta under press av 5 Karlingslil. I andra spår med övertag, 5 Kalingslill är inne i slutsvängen. Fram i tredje spår, 9 Blisjur följdes sin av 10 Spikil. De är i mitten av slutsvängen, där i andra spår 5 Karlingslil Närmast följd av 9 Blisjur. Vi har också i spåren 10 Spikil, Längre ner också följer 11 Victor. Först in på upploppet, 5 Kalingslill, närmast följd av 9 Blijur, 10 Spikil, längre ut på banan 11 Botten med Viktor. Vi har dem här mitt på upploppet, fortast går nu 10 Spikil. Den går undan närmast följd av 11 Botten med Viktor. Det är 10 Spikil, närmast följd av 11 Botten med Viktor. Vi får inget mål, 10 Spikil. Ulf Ohlsson.